Tack och välkomna. Kul att träffa er alla. Jag har sett fram emot den här starten. Vi har ju planerat redan i maj, tror jag, om jag minns rätt. Och sen under sommaren har jag hållit på med att skriva den här. Och Anders Jönsson har hjälpt till, som ni har sett. Så att jag har haft liksom tankarna på den här utbildningen här medan jag skrev den här, det här häftet, kan man kalla det. Okej, de flesta verkar ha uppdraget att föra detta vidare. Och vad innebär det då? Det innebär att ni måste kunna mer än vad de andra kan. Det är samma när vi undervisar, vi ska ju kunna mycket mer än våra elever. Och för att ni ska kunna det, så handlar det inte bara om de här handfasta tipsen, utan det handlar också om att ha någon teoretisk bakgrund. Det är basen. Man måste kunna ha någonting att stå på. Så idag är det kanske den gången jag kommer att prata mest. Men det är inte meningen i fortsättningen. I fortsättningen ska jag försöka leva som jag lär. Det vill säga att ni ska prata minst lika mycket som jag. Men kanske inte just idag. Innan jag går in på vad är bedömning för lärande. Vi måste börja där. Ni vet, forskare är det väldigt, väldigt viktigt att definiera begrepp. Det är otroligt viktigt, och vi ska gå in på detta idag. Och prata bland annat om skillnaden. Finns det överhuvudtaget någon skillnad mellan bedömning för lärande och formativ bedömning? Det ska vi lösa, den gåtan, idag. Men innan jag går in på det, så vill jag bara backa bandet lite här och titta på vad som hände innan den här bedömning för lärande eran bröt ut, så att säga. Och då var det så att i slutet på 80-talet så fick vi, eller forskare började prata mer och mer om en förändrad kunskapssyn. Från det att man såg kunskap som någonting som överfördes från lärare till en elev, till en mer eller mindre passiv elev, så började man prata om att lärande är en social process. Så kunskap bildades i ett socialt sammanhang, och då plötsligt spelade det någon roll elevens tidigare erfarenheter. Eleven började bli aktiv deltagare i den här lärandeprocessen, och kontexten för lärande också spelade en viss roll i lärandeprocessen. Så att det var en förändrad kunskapssyn som naturligtvis påverkar hur vi utformar undervisningen, hur vi utformar bedömning och hur bedömning och undervisning är kopplade till varandra. Detta är stora förändringar. Samtidigt så efterfrågades från samhället mer komplexa kunskaper. Man började prata om kompetenser. Det var inte så mycket som att man skulle kunna hantera ordbehandlingsprogram, utan man skulle ha digital kompetens, eller hur? De här kompetenserna började dyka upp på lite olika ställen, att man började prata om kompetenser. Och idag pratar man, i och för sig man inte om kompetenser, men i läroplanen har vi förmågor. Så det är stora förändringar. En annan sak som en del studier har visat, att bedömning kan påverka hur elever anammar, alltså vilken typ av lärande eleverna anammar, om det är en djupinriktad eller en utinriktad lärande. Om prov eller andra typer av bedömningsformer innehåller reproducerande frågor, alltså enkla frågor, så visar det sig att eleverna var benägna att anta en utinlärning. Om den istället innehåller mer komplexa, där det skulle, till exempel eleverna skulle behöva göra analyser, jämförelse,
då kan det leda till en mer djupgående inlärning. Studier har också visat att bedömning kan användas som ett redskap för att utveckla elevernas förmågor och inte bara mäta dem. Så förändrad kunskapssyn, andra samhället som efterfrågar andra typer av kunskapsformer. Synen på bedömning. Allting tillsammans har gjort till att man har ställt sig frågan, tänk om bedömningen kan ses som en del i lärandeprocessen. Alltså fram till det så var det bedömningen var man checkade av bara. Det var inte någonting som utifrån bedömningstillfället som eleverna gick därifrån och kände att oj, nu har jag lärt mig någonting efter det här. Och i så fall kan det vara så att bedömningen kan vara, alltså bedömningsprocesserna kan vara ett sätt att förbättra undervisningen och att stödja eleverna i lärandeprocessen. Det var de frågorna som man började ställa sig. Och det är ett helt nytt sätt att tänka. Det har inte funnits, eller det fanns inte tidigare. Och då var det så att 1998 publicerades en forskningsöversikt av Paul Black och Dylan William. Nu tror jag att idag alla mer eller mindre har hört talas om åtminstone Dylan William, som har blivit guru på det här området. Han syns nästan överallt och hans namn finns. Det finns publicerat en bok, jag övervägde om vi skulle ha det som litteratur, men till slut så valde jag de svenska författarna. Det mesta, eller en hel del av det vi kommer att prata idag härstammar från hans forskning. En hel del. Men inte allt. Så han har, Dylan William alltså, har gjort väldigt stora bidrag till det här forskningsfältet. Och inte minst för att han är en otroligt duktig och uppskattad föreläsare. Och sprider ut det här budskapet världen runt. Så det skulle jag vilja säga i hans ära. Men 1998 så publicerade de den här forskningsartikeln som en forskningsöversikt, och de gör ett gigantiskt arbete. De tittar på väldigt många forskningsartiklar eller studier, och då hittar de runt 600 artiklar som har någonting med bedömning att göra. Vad innebär det då? Det innebär att det kan ha någonting med feedback, med respons, det kan ha någonting med kamratbedömning eller självbedömning. Så att de hittar så pass många studier, och de flesta av dem visar sig ha positiva effekter på elevernas lärande. Och vissa av dem har till och med stora positiva effekter. Och jag ska återkomma till det här med effekt, för vi kommer att prata en del om effekt. Vad är effekt när vi säger effekt inom forskning? Det är inte samma effekt som i fysik. Då får vi förtydliga vad är effekt. Då ska vi förtydliga, för när den här forskningsartikeln, då pratar de om formativ bedömning, och idag, eller den här utbildningen, jag kommer att prata väldigt mycket, eller nästan hela tiden, om bedömning för lärande. Och varför gör jag det? Då är det så här att, och då måste jag läsa här, för det är en definition, och då ska det vara exakt. En bedömning anses vara formativ om evidens eller information om elevernas förståelse används av olika aktörer, det vill säga lärare, elever eller elevens klasskamrater då, för att anpassa undervisningen eller elevernas lärande. Alltså man samlar evidens eller information och man använder den. Det är jätteviktigt, just det här ordet. Inte bara samlar utan använder den här för att anpassa undervisning. Och det måste läraren göra. Det är läraren som ska anpassa undervisningen och elevernas lärande. Och det kan göras av alla tre aktörerna.
Och då innebär den här definitionen att även bedömning som har ett summativt syfte, som till exempel nationella prov, kan användas i formativt syfte. Det innebär att till och med den typen av bedömningar där vi sätter poäng eller andra typer av där vi mäter som, alltså vars resultat kan sedan användas i formativt syfte. Förstår ni skillnaden? Så här är det funktionen, att det har en formativ funktion. Jag ska dra nästa också så att ni ser skillnaden. Medan bedömning för lärande. Det är en bedömningsform, eller olika bedömningsformer, processer, som från början är designade i syfte att stödja elevernas lärande. De är alltså från början inte designade till att mäta någonting, utan till att stödja elevernas lärande. Så vi kan ta ett traditionellt, om jag får nu kalla det så, prov. Och vi kan fortfarande jobba vidare med det här resultatet på ett formativt sätt. Men jag kan inte ta ett traditionellt prov och säga att jag håller på med bedömning för lärande. För den är nog inte designat i det syftet. Förstår ni skillnaden? Och därför föredrar jag att prata om bedömning för lärande, eftersom det är det som är tanken idag. Att se till hur vi kan använda olika bedömningsprocesser för att stödja elevernas lärande. Det innebär inte att det är förbjudet att till exempel prata om hur kan vi använda nationella prov till att förbättra vår undervisning och till att elever ska lära sig någonting av det. Det kan vi fortfarande göra. Men det kanske inte är det som är syftet med hela den här kursen. Är detta solklart? Det är viktigt att ni förstår den här distinktionen mellan det ena och det andra. Och då är det så att det som skiljer, bara så där grovt, det som skiljer bedömning från andra typer av bedömningar är att förväntningarna kommuniceras tydligt. Det gör man inte i början på ett nationellt prov. Man står inte där och säger att kriterierna här är. Det gör man inte. Undervisningen konstrueras så att vi får information om var eleverna befinner sig i lärandeprocessen. Och den här responsen som man ger ska vara framåtriktad. Vi kommer att prata mycket mer om detta. Bara väldigt grovt, liksom. Vad är det som skiljer bedömning för lärande från andra typer av bedömningar? Och då är det så att sedan 1998 när Paul Black och Dylan William kom ut med sin forskningsöversikt så har delvis den här, alltså forskarna har ju fightats emellan när det gäller de här begreppen. Så det har inte liksom varit tydligt fram till nu, om det nu ens alla accepterar den här definitionen. Men i alla fall, det är det som gäller idag. Om det är bedömning för lärare eller formativ bedömning. Men hur som helst, det har pågått intensiv forskning kring de här bitarna, och det som är ganska klart, det är att det finns belägg för att bedömning, precis som Birgitta sa inledningsvis, att bedömning för lärare kan ge positiva effekter för elevernas lärande. Vi har betydligt mycket bättre kunskaper idag om hur vi kan stödja. Vad är det vi kan göra? Det ni efterfrågar här. Vi vill ha konkreta verktyg. Hur vi kan stödja elevernas lärande. Och sen kommer vi att prata om olika metoder eller tekniker, som jag tycker om att kalla dem. Om man har kartlagt
när, alltså under vilka förutsättningar finns det fördelar och nackdelar med varje teknik. Och här är det naturligtvis så att uppstår det nya tekniker eller kommer man på nya tekniker så behövs det mer forskning. Men det finns en hel del idag som man känner till och som är ganska beforskade så man har liksom svaret på det. När funkar det? Vad ger det för effekter? Under vilka förutsättningar får vi de här effekterna? Det har i det här häftet så finns det referenser till fler forskningsöversikter, men här plockar jag bara några stycken. Och så vitt jag vet så är det ingen annan som har gjort en forskningsöversikt som täcker hela bedömning för lärande. Däremot så finns det forskningsöversikter som täcker olika delar. Till exempel med det här med transparensen, alltså att förtydliga mål och kriterier. Feedback eller respons, kamrat och självbedömning. Här är några forskningsöversikter med referenser. Effekter. Jag lånar Hattis barometer här eftersom den är så fantastiskt bra. Så det går inte att låta bli att inte använda den. Men det var inte så många matte-människor här, men en del. Men även om man inte kan matematik så känner alla till medelvärde, eller hur? Mm. Låt oss säga att vi har två grupper. Vi kan ha två klasser. Klass 1 och klass 2 här. Och så kör vi ett vanligt prov. Klassiskt traditionellt prov. Där vi kan mäta resultat. Och så kan man köra ett medelvärde på resultatet i klass 1 och i klass 2. Eller hur? Låt oss och tänka oss att man gör någonting i klass 1 och man gör inte alls samma sak i klass 2. Då har man liksom en grupp där man har gjort en intervention, man har jobbat med den här gruppen på ett visst sätt. Och den andra gruppen har man liksom låtit bli, man kör som vanligt så att säga. Då har man grupp 2 som kontrollgrupp. Är ni med? Det är ett sätt. Ett annat sätt det är att jag tar bara grupp 1 här. Och det jag gör är att innan jag gör någonting med den här gruppen så kör jag ett test. Och så gör jag någonting med gruppen. Och så efter en termin eller någonting så kör jag samma test igen. Och ser vad som har hänt. I båda fallen får jag två resultat, eller hur? Mm. Om man tar skillnaden här i medelvärde och så delar man med det som kallas för standardavvikelse, alltså variationen där. Vi går inte in på statistik, men ni har hört säkert talas om standardavvikelse, variation. Då är det värdet man får ut av detta, som när man dividerar dem, som är effekt. Ganska enkelt, eller hur? Inte jätteavancerat. Det är effekten. Och då säger Hattie så här att om vi får en effekt som ligger mellan 0 och 0,15. Ja, det ger inte så mycket därför att eleverna blir bättre bara för att de mognar. De blir äldre, de mognar. Så att det är liksom, den effekten ska vi få i vilket fall som helst. Ja, då behöver vi inte göra någonting för det ger ändå ingenting. Är ni med? Om effekten ligger mellan 0,15 och 0,40. Då menar han på att ja, den effekten får vi också i vilket fall som helst därför att det finns en lärare i ett klassrum. En lärare behöver, så en normal lärare. Man behöver inte göra något extra för den delen för att få den effekten. Så om vi ska göra någonting, han uttrycker sig i formen till exempel, om vi ska satsa pengar på någonting så då ska det ge en effekt som är högre än 0,40. Och de effekterna som Paul Black och Dylan William fick när de tittade på de här 600 studierna, den låg mellan 0,4 och 0,7. Det är bara ett intervall så där. Finns enstaka studier som har mycket högre effekter. Men det här är liksom ett något sorts genomsnitt ändå.
Då förstår ni att bedömning för läraren kan ge effekt. Och det är lätt när man, som jag har gjort, att man har tittat på, man har läst väldigt mycket om bedömning för lärande, att man blir nästan religiös, va? Alltså det är det som gäller, och ja, det finns en hel del studier som visar positiva effekter. Och då vill jag alltid liksom bredda vyn här och titta på, men andra som har ställt sig andra frågor, vad har de kommit fram till? Ja? Ja, absolut. Oh ja. Ja, ja, nej, men det finns min egen studie ligger på 1,4 tror jag. Ja, nej, det finns en hel del. Det finns 0,9 och det finns absolut, det finns jättemånga studier som ligger över. Men om man ska ta ett genomsnitt på jättemånga, så då ligger det där liksom så. Just det, om man ska liksom vidga sina vyer här och ställa sig andra frågor. Och då kan man inte låta bli återigen att nämna Hattie, för han ställer sig frågan, vad är det som ger effekt? Och då vet ni säkert vid det här laget, eftersom det har varit så omdiskuterat, att han har tittat på 100, egentligen över 100 faktorer. Det här är en metaanalys, alltså flera tusentals studier. Han har gjort ett gigantiskt arbete. En fantastisk forskare, och är det så att det kommer kritiker till Hattie, det är för att det finns misstolkningar och missbruk av hans resultat, men inte för att det är något fel på hans forskning. Det är ett fantastiskt arbete, gigantiskt. Jag måste bara säga det, för man blir ledsen när man ser att det finns kritiker till Hattie. Här är det de 10 i topp, och det finns en anledning till att jag visar det. Ni ser att självbedömning ligger högst, och effekten, nu har ni sett den här barometern, och effekten är 1,44. Fantastisk. Jättehögt. Och då kan det vara så att är man skolledare eller förvaltningschef eller något annat, så, och ser man detta, så tänker man, oj då. Då är det så att från och med imorgon tycker jag att alla ska börja jobba med självbedömning. Men så enkelt är det inte. Jag ska återkomma till det. Sen har vi, ska se här, ömsesidig undervisning. Det är någon sorts av kamratbedömning, eller det inkluderar även kamratbedömning. Vi har feedback såklart, formativ bedömning till lärarna. Och metakognitiva strategier. Det är fem av de faktorer som ingår i toppen här, som en del av det vi kallar för bedömning för lärande. Eftersom vi kommer strax att se här att bedömning för lärande är ett paraplybegrepp. Det är inte en sak, utan det är en samlingsbegrepp av olika saker. Och så ser ni effekterna, att de är rätt höga här på alla. Ja. Ja. Där handlar det om att läraren ska eller göra det tydligt vad som gäller i ett klassrum. Och då är det inte ordningsregler vi pratar om, utan det här liksom att ha respekt, att vänta tills någon annan pratar till punkt, att argumentera också för om man påstår någonting, så måste man också argumentera, varför är det så? Varför tycker jag det? Så det finns en hel del kring, så det är inte bara ordningsregler. Andra som har ställt sig frågan, vad är det som funkar? Vad är det som är effektivt i undervisningen? Och då är det de här två som påstår att elever som undervisas av effektiva lärare, och ska strax definiera vad effektiv lärare är, lär sig på 6 månader lika mycket som andra lär sig på 2 år. Och det är otroligt stor skillnad.
Och det här, den här socioekonomiska faktorn som ofta förs fram till varför vissa klasser har sämre resultat än andra. Att elever som undervisas av effektiva lärare lär sig i samma takt oavsett socioekonomisk bakgrund. Det är ganska intressant. Men det är ännu mer intressant att se vad är en effektiv lärare? Och då valde jag den här roliga bilden. Det är inte det som är effektiv. Utan en effektiv lärare jobbar med kopplingen till läroplanen. Bedömning. Att skapa klassrumskultur som uppmuntrar. Och då vill jag att ni ska fastna för de vissa ord här. Uppmuntrar elevernas lärande. Metakognition. Utveckla elevernas metakognition. Strategier för bearbetning av feedback. Feedback alltså. Och elevernas tidigare kunskaper och erfarenheter. Och då har vi elevernas tidigare erfarenheter, feedback, metakognition, uppmuntra. Och de finns nog inte, men de här finns i Hattis top 10. Kommer ni ihåg dem? Alltså olika människor som har ställt sig likartade frågor och kommer fram ändå till ungefär samma sak. Det är intressant. Japp. Men ni får ju allt detta. Det jag skulle också vilja visa här, om jag backar till Hattie här. Att alla de här faktorerna handlar om det som sker i klassrummet mellan lärare och elev. Det är inte någon av dem som har med externa faktorer att göra. Utan det som sker inne i klassrummet. Och då är det min tolkning av detta, att lösningen är inte en metod. Under mina första år som lärare så vet jag att man pratade hela tiden, och det kom ju olika typer av metoder. Den här metoden, det här kommer att vara lösningen på alla våra problem. Och så jobbade man en period med det. Och så kom det något annat. Det här visar ganska tydligt att lösningen är inte att hitta en metod, utan att kunna behärska olika lärandestrategier och kunna växla mellan dem utifrån den effekt, nu kommer det effekt igen, utifrån den effekt som de här ger på elevernas lärande. Så jag som lärare ska kunna ha det här verktygslåda med olika strategier beroende på vilka jag har framför mig och vad jag vill uppnå. Så väljer jag en viss strategi, kolla av vad den har gett för effekt och sen byter jag till nästa. Så jag ska kunna jonglera med dem, precis som de här. Dessutom så handlar det om att lärande och undervisning måste följa varandra. Jag vet inte hur det är för er, men jag har råkat ut för det som lärare att min undervisning gick hur bra som helst. Den följde hela min planering. Men det var bara ett litet men där. Eleverna hängde inte med. Deras lärande hamnade någon annanstans, inte där jag hade för avsikt. Och det är ett problem. Och det är där vi måste jobba med hur ska vi se till att undervisningen och lärande följer varandra. Om vi ska hamna på samma ställe, annars hamnar vi på olika ställen. Okej, frågor så länge. Då kör vi. Då är det detta som är bedömning för lärande. I definitionen som jag visade innan så står det att det är olika bedömningsprocesser. Så den är ganska vag. Det enda som är tydligt är att
det ska stödja elevernas lärande. Det är det enda som är tydligt i den definitionen, men ingenting annat. För mig som lärare säger det inte så mycket, för då vill jag, precis som ni sa här i början, vad, på vilket sätt? Vad är det jag ska göra, på vilket sätt ska jag kunna stödja elevernas lärande? Det här är mycket tydligare, den här ger mig ett svar, skulle jag vilja säga. Det här visar ganska tydligt att det är tre aktörer, precis som vi hade där innan i definitionen. Det är tre aktörer som är involverade. Vi pratar inte om det som sker utanför skolan, utan hela tiden håller vi oss i klassrummet. Det är lärare, eleven och elevens kamrater. Och sen har vi tre processer. Det är de här processerna. Vart eleven är på väg, alltså målen. Då har vi målen i läroplanen. Var eleven befinner sig just nu. Och det kan vara just nu när det kommer till er, eller just nu efter en halv termin, eller ja, vad just nu är. Och det allra svåraste, hur ska eleven komma vidare, alltså från nu till mål? Det är det vi gör hela tiden i klassrummet. Vi har mål, vi checkar av var de befinner sig, och sen måste vi försöka hjälpa dem ta sig från nu till mål. Och då menar Dylan William och Thompson i det här fallet att det här kan struktureras med hjälp av fem strategier, och det är de fem som finns i detta, och det finns även i andra böcker. Christian Lundahl skriver, och ursprungligen Dylan William skriver om de här strategierna. Och den som är den första strategin här handlar om att förtydliga och förstå mål och kriterier. Och precis som ni märker här, så är markerat det att alla tre aktörerna måste jobba med den här. Det är ingenting som ligger på lärarens nivå, utan det ligger på allas nivåer här. Alltså lärare, elev, elevens kamrater. Vi kommer att fördjupa oss i det idag. Sen har vi den här gröna. Då ligger det på lärarens nivå. Det är läraren som ska organisera de här aktiviteterna, där läraren ska få syn på var eleverna befinner sig. Vid olika tillfällen under lärandeprocessen. Och likväl ligger också på lärarens nivå att läraren ska formulera respons som är framåtriktande. Men det finurliga och det svåraste av alltihopa är de här två sista. Det är att där vi involverar eleverna. Om ni kommer ihåg det jag sa på min första bild idag, så har det skett en förändrad kunskapssyn, där eleven ses inte längre som en passiv mottagare, utan en aktiv deltagare i lärandeprocessen. Detta innebär också att elever kan användas som resurser för varandra. Och i de här processerna har vi bedömningsformen som kamratbedömning och självbedömning. Om ni minns Hattis studie, så var det här, i den här sista strategin, där vi har självbedömningsaktiviteter, som gav de högsta effekterna. För att vi ska få de här höga effekterna, så måste alla de här strategierna finnas på plats innan eleverna kan hålla på med självbedömningsaktiviteter som ger positiva effekter. För är det så att de inte förstår målen och kriterierna för bedömning, är det så att de inte kan ta emot och bearbeta respons från andra, så har de svårt att formulera egen respons till sig själva, alltså den här inre reflektionen. Så man kan inte förvänta sig att de kan göra de här sakerna innan de har liksom gått igenom hela den här processen. Det är därför man inte kan kasta sig över självbedömningsaktiviteter i första hand. Absolut. Jag bara tänkte att på något vis är det ju ändå så att man måste börja någonstans. Och ibland så är man inte
100% i hamn med allting, utan man måste ju göra vissa saker bara för att träna upp, ja, träna upp förmågan, och då kanske man ändå gör sådana saker som inte alltid eleven förstår, men som så småningom kommer att förstå. Och det kan, absolut, det är, så är det. Och det kommer vi att prata om hela tiden här, att man måste träna sig i att. Men det jag vill bara lyfta fram är att man kan inte börja. Alltså, det är inte så att man kan hoppa över det här och börja direkt där. Däremot så visst är det så att eleverna måste träna sig i att, vad det nu är. Och det är inte så att det ska, om det misslyckas första gången så ska man ge upp, utan tvärtom. Mm. Är detta solklart? Sen har jag lagt på en sån här liten, den effekt av min egen avhandling. Eftersom jag tittade på elevernas syn, föreställningar skola, om skola, undervisning och skolarbete. Och det är inte bara min studie, men även andra studier. Skillnaden är att jag har kopplat det till bedömning för lärande. Men finns de som har tittat bara på detta? Och naturligtvis är det så att vilken syn eleverna har med sig när de kommer till oss, om undervisning, skola, skolarbete, påverkar vad vi än gör egentligen. Och det är en sån här faktor som man behöver beakta när man, eller även när man jobbar med bedömning för lärande. För att har de en syn där till exempel man litar bara på den feedback som kommer från läraren, eller man vågar inte ge kritik eller ställa frågor eller visa att man inte kan, eller och då funkar inte den feedbacken. Även om vi formulerar fantastisk feedback, så tas inte det emot på rätt sätt. Så vilken syn eleverna har på saker och ting är någonting som vi måste beakta. Men jag ska återkomma till detta när vi just jobbar med feedback. Och då är det så att, precis som jag sa inledningsvis, så har forskningen gjort ett fantastiskt arbete, och till varje strategi här så finns det en grundtanke. Grundar sig på teorier, alltså gamla teorier om lärande. Till varje strategi finns också tekniker, som jag gärna kallar dem, men man kan också kalla det för metoder om man vill. Och det finns många studier som har gjorts för varje sån här metod, teknik. När vi kommer att prata om dem så kommer jag också att säga vilka effekter man kan förvänta sig när man jobbar med den här tekniken. Och under vilka förutsättningar funkar den här tekniken. Och det är lite så det här upplägget i den här också är. Om ni inte har några frågor så vill jag gärna gå in på första strategin. Idag pratar vi om första strategi och ingenting annat. Jag har ingen koll på tiden. 7 minuter. I 2? I 3 menar jag. Mm. En ovanlig tysk klass. Ni vet vad en lärare ställer sig för frågor när eleverna är tysta. Antingen förstår de allt eller så ingenting. Nu står det där i och för sig vad grundtanken är. Det står bara lite. Men jag vill ändå fråga er, vad tror ni? Varför är det så viktigt att börja där? Man är på väg åt samma håll. Ja, man liksom rör sig i samma riktning. Mm. Mm. Har ni läst, ni har kanske inte hunnit läsa, den här lilla skriften, eller häftet.
Jag drar alltid nästan, tror jag, den här jämförelsen som Mary Alice White gör. För när jag läste den, för mig var det aha, liksom en väldigt bra jämförelse, eller metafor om man vill. Hon jämför det med en båtresa. När elever inte känner till målen för undervisningen eller kriterierna för bedömning, så är det som att vara med på en båtresa där läraren är kaptenen och eleverna är sjömännen. Och det är bara läraren som kan läsa sjökortet. Eleverna kan bara utföra de order som ges av kaptenen. Så det är bara kaptenen som vet hur vi ska styra den här båten för att nå vårt mål, resans mål. Och för mig var det, oj, vad hemskt. Vad hemskt att vara sjöman där. Att vara elev i en sån klass. För då känner man inte, man är inte aktiv deltagare återigen i den här nya kunskapssynen, eller hur? Utan då är jag passiv. Så att kunna navigera tillsammans med läraren, att kunna förstå vart vi är på väg och varför vi gör det vi gör, är ganska viktigt. Dessutom, när eleverna förstår målen för bedömning, eller målen för undervisningen och kriterierna för bedömning, så blir det en annan dialog mellan lärare och elever. Alltså den här, då har vi ett gemensamt referensram. Det finns de som pratar om att knäcka koden. Att knäcka koden kan vara olika saker, men det handlar även om att förstå det här. Hur vi jobbar med just den här biten är väldigt, väldigt starkt kopplat, skulle jag vilja säga, till strukturen eller tänket i läroplanen. Alltså det jag kallar för läroplansfilosofi. Och idag har vi en läroplan där målen är formulerade i förmågor. Och kunskapskraven är formulerade i olika kvaliteter. Och då kommer vi att prata snart, eller fördjupa oss i vad detta innebär. Vad innebär det för det här första steget? På vilket sätt påverkar det här arbetet med att förtydliga mål och kriterier? Det finns många fler tekniker, såklart. Men att formulera mål i handling, alltså försöka konkretisera det för eleverna. Jag vet inte hur det har varit i andra, men i Helsingborg vet jag att på många ställen har man jobbat med att konkretisera målen. Är det så? Det måste ha varit på många olika ställen. Eftersom de är formulerade i förmågor som sedan ska appliceras på olika delar av centrala innehållet, så vill man gärna konkretisera dem. Och det skulle man kunna göra. Man kan också börja varje nytt moment eller avsnitt med att förtydliga målen och kriterierna. Det är inte något sådär väldigt ovanligt, eller hur? Men man kan också låta eleven rangordna olika arbeten. Man kan dela ut till exempel 3 stycken arbete och be eleverna rangordna och sedan argumentera för den rangordningen de har gjort. Det är också ett sätt att konkretisera. Man kan alltid ge konkreta exempel. Alltså visa på hur det konkret kan se ut. Hur en text kan se ut, hur ett arbete inom estetiska ämnen till exempel. Hur en matematiklösning kan se ut. Man kan ge konkreta exempel.
Eller man kan identifiera kvalitetskriterier tillsammans med eleverna. Här tänkte jag visa en liten film. Jag vet inte om ni har sett den, men... Ja, alltså det här är helt suveränt nu efter den här lektionen. Nu upptäckte jag två otroligt viktiga saker här som jag kan förbättra i hela den här processen. Det är så jäkla bra, så det är fördelen nu när jag involverar eleverna i bedömningsarbetet, så får jag automatiskt feedback till hur jag ska förbättra mig också. Det går liksom båda hållen, det är helt suveränt. Ni skulle ha gjort med vikarien när jag var borta innan lovet, och att ni fick tid att skriva klart den här uppgiften. Fick ni göra det också? Ja. Fick ni göra? Han är klart. Ja. Ni är ju genier. Jag får massor med små feedback under arbetets gång här. Så att öppna upp bedömningsprocessen, det ger så mycket tillbaka. Främst till eleverna, men samtidigt också till mig. Jag ska presentera lite grann vad det är vi ska göra för någonting. A-nivå, en ska vara på C-nivå och en ska vara på E-nivå. Det är tre olika lösningar, så ni får hitta på dem, fantisera ihop dem. Men de måste ändå stämma med bedömningen, så att de har rätt nivå. Så tre olika korta argument ska ni ställa upp bredvid varandra. Så att ni kan se skillnaden. Tillsammans får ni bestämma, vad är nu skillnaden mellan ett E-argument, ett C-argument och ett A-argument. När det sen är klart, så ska det är det som är träningen, så att ni sen kan göra en korrekt bedömning av er egen text. Så att ni själva kan vara lite skicka på det. Men det finns en fiffig finess med det här också. Sen på vägen där nere så har vi satt upp det som förra klassen gjorde. Att ni kommer sen sätta upp de tre olika argumenterna som ni i er grupp kommit på rätt ställe i den här väggmatrisen. När de sen sätter upp de här så är det flera saker som jag är ute efter. Dels att visualisera att det finns bevarat i klassrummet här. Vad är det för skillnad på de här tre nivåerna? Och för då kan eleverna, när de vill komma hit och med sin egen lösning och jämföra. Jag ligger på C-nivå. Hur kan jag göra min text bättre? Då kan de sikta högre ut och så kan de hitta någonting. Jaha, så där skulle jag kunna göra med min text. Och så man använder varandra som en resurs då för att utvecklas. Så då finns den här. Men en annan vits är ju också en demokratisk poäng på något sätt. Att när vi gör bedömningen transparent, när vi pratar om det, när eleverna är involverade i bedömningen, så då kan vi kontrollera mycket bättre och se att okej, en elev du bedömde det som C-nivå, jag sätter det som en A-nivå fast jag skrivit likadant. Här är något som är fel. Då stannar vi upp, analyserar, diskuterar och så konsulterar vi läroplanen och så märker vi att så lär vi oss någonting nytt. Så att det är ett sätt att kontrollera att vi faktiskt bedömer på ett korrekt sätt. Och när de förstår vad de ska göra för att utföra någonting bra, då anser jag att det är då jag har fått en så himla driv på lektionerna. Det är när de är medvetna om, jaha, var det det här vi skulle göra? Varför sa du inte det från början? Har jag fått höra några gånger. Ja, men det är för att jag vill att de ska upptäcka det genom, eller att de ska känna bedömningens kraft eller liksom värderingens kraft på något sätt. Är det svårt, eller? Ja, det kan man väl säga. Det är liksom, det är lite svårt att veta vad som är och vad som är C och vad som är A. Det är därför vi gör det här. Okej, du säger att det är därför ni gör det. Vad får ni för nytta av det sen då? Jo, för då är det lättare att veta bland annat hur man ska bedöma sig själv. För grejen är, jag slutade ju inte med prov samtidigt som jag började med det här. Utan det var ju snarare en konsekvens av att jag började jobba med formativ bedömning. För då, när vi hade jobbat så här och det var dags för prov, så var det en gång en elev som sa: men Tommy, nu när vi har kollat av exakt vilka kunskaper vi har, varför måste vi då ha ett prov? Den är lite längre. Ni hittar den på YouTube om ni söker på provfri undervisning. Jag brukar kalla för Tommy-filmen, alla i Helsingborg. Eller i alla fall alla som har kommit i kontakt med mig känner till Tommy-filmen. Jag brukar bara hänvisa så vet de vad jag pratar om. Det är ett annat sätt att jobba med att förtydliga kunskapskraven. Och det är den här anslagstavlan. I det här fallet var det teknikämnet. Och de skulle hitta argument på olika nivåer. Det står säkert i läroplanen att eleven ska kunna argumentera det där någonting. Och då är det på E, C och A-nivå. Och precis som han säger, de finns där levande. Man kan gå fram till anslagstavlan och kolla, checka av. Och då kan man
Jobbar man med något annat sen så kan man bara byta ut det. Då lägger man upp andra små texter eller bilder, eller det beror på vad man har för ämne. Jag tycker det är ett fantastiskt bra sätt. Det är inte alltid det digitala som behöver finnas till för att någonting ska vara otroligt bra. Utan den är där. Man behöver inte klicka sig fram till någonting. Utan den finns där levande. Är det inte fantastiskt? Jag blev förälskad så fort jag såg det. Det är enkelt och bra. Ja? Jag jobbar med hans medvetenmöte. Alltså jag just det, han har... Ja, bra. Mm. Det är fantastiskt. Ja. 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 De är så här i häfteformat, eller hur? Okay. Ja. Ja. Mm. Ja. Man kan också involvera eleverna i designen av egna prov och bedömningsformer. Om elever har koll på bedömningskriterier och mål så kan de vara mer aktiva i vilka bedömningsformer vi ska välja för att checka av. Precis som Tommy sa själv i filmen, att eleverna själva reagerade. Han skulle ge ett prov, ett vanligt prov. Och då var det någon elev som sa, men nu vet vi rätt, du har ju koll på, vi har ju precis checkat av. Så har de bättre koll på kriterier och mål, ja då blir de mer aktiva, eller kan bli, om man tillåter som lärare, att de blir mer aktiva i deltagande i den här processen. Och då kan det vara så att man kommer på andra bedömningsformer än ett vanligt traditionellt prov. Och sist, men inte minst alls, det är bedömningsmatriser, och det kommer vi att prata mer om. Det här är en del av teknikerna. Finns säkert mycket mer. Jag tror att vår fantasi kan skapa fler möjligheter. Och jag tror att beroende på vilket ämne man har så kan man hitta på fler sätt där man kan jobba med att förtydliga målen för eleverna. Jag ska visa en film till här lite längre fram. Hade den här bilden så blev det i alla fall, Birgitta. Kunde inte låta bli, eftersom vi pratade om mål och vi Hattie hade det här med utmanande mål, och vi hade även när vi pratade om effektiva lärare då, det här att det ska uppmuntra och utmana då. Och då är det så att när de som har tittat på det här så har det visat sig att jobbar man, precis som det står här, med mer utmanande mål än det här gör ditt bästa. Vilket vi har varit alldeles för duktiga i Sverige på, för att liksom påpeka, ja, att göra sitt bästa, så är effekten på 0,66. Och det är ganska högt, om ni kommer ihåg barometer här. Den här lilla skillnaden kan ge ganska höga effekter. Och likadan här får man en, i alla fall lite högre än 0,4, men det är ändå en effekt av att hur viktigt det är med utmanande mål. Vill bara lyfta fram det som en intressant, en liten parentes i det hela egentligen. Så tänk på det. Jag minns för några år sedan när jag fortfarande undervisade att jag hade en, det man kallar för en svag klass, om ni vet. Men jag hade redan bestämt mig för att jobba med nämnares problemlösningsavdelning, eller vad det nu heter. Och där är ju lite svårare utmanande uppgifter. Och så tänkte jag, hur ska detta gå? De kommer inte, de kommer att protestera, de kommer att, jag kommer att knäcka dem istället för att, vad hände? Det är inte bara det att de var engagerade, de löste det. De fixade det. Det var helt otroligt. För det första så var det annorlunda än de här läroboksuppgifterna. Det var helt annorlunda. Och det var just det som gjorde att alla blev så engagerade i att fixa det här. Och de gjorde det.
testa. Ibland så kan de mer än vad man tror. Bedömningsmatriser. Det är väldigt vanligt idag att man pratar om bedömningsmatriser i Sverige, och jag ska strax förklara varför. Men vill bara förtydliga här att det finns två typer av bedömningsmatriser. Det finns det som vi kallar för uppgiftsspecifika matriser och generella matriser. En uppgiftsspecifik matris, det är en matris som man skriver kopplad till en uppgift. Det kan vara en enskild uppgift eller ett arbete, tema vatten eller någonting. Och då finns det konkreta kriterier som är skrivna till det här, just det här arbetet eller uppgiften. De generella matriserna behöver inte vara, men kan vara de som man plockar direkt från kunskapskraven. Och de är skrivna i allmänna generella termer. De är mycket svårare. Fördelen med dem det är att när man väl har förstått dem så kan de användas på många, många uppgifter och många olika arbeten. Jag kommer i fortsättningen att prata nästan bara om generella matriser. Jag ser det inte som en poäng här i att prata om uppgiftsspecifika, för de är så kopplade till enskilda uppgifter så att det finns liksom ingen idé att stå här och prata om det. Men jag menar inte att man inte kan eller inte får eller att det är inte bra att jobba med uppgiftsspecifika. Det finns säkert en poäng. En ytterligare nackdel med dem är att man måste själv skapa dem och det är tidskrävande. Men återigen, det kan finnas, speciellt när man jobbar ämnesintegrerat, kanske tre ämnen som jobbar med tema vatten till exempel, så kan det finnas en poäng i att skapa till ett sådant arbete som sträcker sig över flera veckor eller någonting, en specifik matris. Generella matriser, det är många som protesterar och säger, men mina elever är så små, de förstår inte det här. Har ni varit här inne? Har ni inte varit här inne? Ja, några har varit, okej. Nu ska jag säga, jag vet inte vad jag tycker på. Förlåt. Där. Är detta någonting som vi ska kunna komma in i? Jag ska bara först svara på frågan. Alla kan komma in, ni måste bara skapa ett konto. Jag förstår inte varför de vill ha ett konto. Men man går in på Skolverkets hemsida och så söker man på ja, någonting, kursen betyg och bedömning, vad heter den? Det heter betyg och bedömning, va? Jag tänkte att vi kan göra så att vi lägger separat länkar till exempel som har visats, så att ni inte behöver gå in och leta, utan att då ligger de alltid separat så att vi kan komma åt de här olika filmerna under dokumentation då. Ja, men just den här, eftersom man måste logga in sig så kommer man inte att kunna komma in, utan då måste ni skapa. Man bara skapar ett konto och så. Sen är det så att som ni såg så är den, jag ska se här. Här ser ni att den är konstruerad i olika moduler. Han har någonting som heter information och sen är det 1, 2, 3, 4, 5, 6. Och man kommer inte vidare i modulerna förrän man inte gör de uppgifter som alltså man måste gå igenom. Ja, precis. Och det har jag gjort. Jag har varit jätteflitig. Jag har lämnat in uppgifter. Men jag har gjort just för att kunna komma åt det som finns, materialet. Så först var jag nyfiken vad det innehåller så att, och sen såg jag att det fanns saker som var användbara. Men så att det är ett problem och det tar lite tid faktiskt att gå igenom alltihopa.
Jag satt hela jullovet förra året och gick igenom kursen. Det om ni såg det var jag klickade först. Det kommer nu kanske denna månad för högstadiet och gymnasiet också. Så tyvärr så om jag visar fler filmer härifrån så kan det inte komma om ni inte skapar själva ett konto där. Det kostar inte bara att gå in på Skolverkets hemsida och hitta den här kursen. Bedöm webbaserad kurs i bedöm någonting. Om man söker så hittar man det. Förresten, just det. Så, då såg vi, de här eleverna var årskurs 5, eller? Det var det, tror jag. Och ni såg att läraren hade på tavlan plockat ut bara vissa av kriterierna som de jobbade med just nu, eller just då. Och det var samma text. Alltså det var texten från kunskapskraven, det var inte omformulerat på något sätt. Och ändå klarade de av. Liksom tittar man hela filmen så ser man hur eleverna resonerar. För de filmar några elever som resonerar kring de här begreppen. Så det går, och det går även med yngre barn. Så länge man jobbar med att konkretisera för dem och visa exempel så att de förstår, de får bilder. Precis som jag har, de jag har handlat till exempel i Helsingborg så säger jag Tommy-filmen, de vet dem. Alltså genom association så kan man jobba på det sättet. Man säger någonting, ett konkret exempel, och då förstår jag, aha, okej. Vad är det för effekter vi kan förvänta oss av att arbeta med bedömningsmatriser till exempel? Ja, för det första så är det därför vi gör det, för det ökar transparensen. Ni hörde henne och ni hörde Tommy också så att eleverna blir mer engagerade, mer måna om den tid, alltså hur de använder tiden, sa hon tror jag. Så att visst ökar transparensen och nu hoppar jag här, men det visar alltså genom att de blir mer engagerade och medvetna så ökar meningsfullheten för eleverna. Det blir mer meningsfullt. Det blir också lättare att utforma feedback, för är kriterierna i matrisen tydliga så är det bara att peka på nästa ruta. Vill du komma högre upp så är det det som gäller. Men om inte det där är tydligt, vad innebär det? Ja, då spelar det ingen roll att jag pekar på den rutan. Så det underlättar feedback. Det blir ju lättare. Och det underlättar både kamrat- och självbedömning, inte bara självbedömning. Och nästa punkt här som jag kommer att visa snart här. Det kan vara en fingervisning för elever hur de ska ta sig an lite större uppgifter. Genom att till exempel det står i kunskapskraven att man ska kanske, alltså någonting om begreppen som ingår i det här, och någonting om att det måste analys, argument, alltså sådana saker. Då får jag en fingervisning om, okej, jag kan inte bara rada upp en massa saker, jag måste också analysera, liksom, jämföra dem med varandra och kanske argumentera för varför jag tycker det ena eller det andra. Alltså det visar mig några steg hur jag kan gå vidare med den här uppgiften. Men det är också ökad reflektioner, precis som båda lärarna säger. Både Tommy och, vad heter Mina? Säger att de själva blir mer medvetna, men också eleverna. Så reflektionen ökar. Men det är många som använder bedömningsmatriser, och oavsett om de är uppgiftsspecifika eller generella, väldigt många. Och ändå får de inga märkbara effekter. Varför inte det? Vad är det som har hänt?
Ja, det som händer oftast är att man delar ut en matris, oavsett vilken typ det är. Och man kanske till och med går igenom matrisen. Och eleverna kanske nickar och man tittar i deras ögon och försöker se. Oh, du har förstått det. Och det kanske kan kännas så för stunden. Men det är ingenting man återkommer till. Det är ingenting man praktiserar. Man avsätter inte tid. Så man jobbar inte med de här två punkterna. Jag tror att det är Mina som säger att de jobbar med matrisen till vardags, alltså hela tiden. Den finns levande där. Den fanns på tavlan. Tommy hade en anslagstavla. Dit kunde man gå hela tiden. Så det var liksom någonting som fanns med hela tiden. Inte någonting som man delar ut och så stoppar man in det i sitt häfte eller någonstans i sin perm. Och plockar fram kanske om någon månad eller någonting. Det ska vara levande. Det ska användas, avsättas tid, praktiseras. Förutom det så ska det även integreras. Alltså det ska inte bara vara någonting som läraren säger, nu idag ska vi använda bedömningsmatrisen. Utan det ska vara någonting som man använder i olika sammanhang. Antingen att det förekommer i bedömningssituation, alltså provsituation. När man går igenom ett nytt avsnitt, att liksom man kopplar hela tiden. Vi gör detta idag därför att mål, det är de här förmågorna och de bedöms så här. Jag vet inte. Att man använder andra, precis som det står, andra formativa verktyg som till exempel kamratbedömning. Och jobbar man med kamratbedömning så naturligtvis finns det en matris där. Eller kriterier för den delen. Så att det ska finnas med i olika sammanhang. Och sist men inte minst att man kan engagera eleverna när man sätter upp. Man, precis som Mina gör, man behöver inte alltid jobba med hela matrisen. Det är ju sällan man gör det. Tommy hade också argument, alltså man plockar vissa delar. Hela matrisen är lite jobbig. Så att använd eleverna i när man plockar fram vissa delar. Varför plockar vi fram just den här delen? Jo, därför att vi jobbar just nu med vad det nu kan vara. Ja. Jag tycker också att ibland kan man försöka kanske ta en liten del och ha en lektion kring det. Ibland vill man liksom trycka in många mål och matrisen eller kunskapskrav. Man kanske liksom avgränsa sig lite ibland. Som en hel lektion kan handla bara om en. Precis, ja. Och sen efterhand som eleverna eller som man betar av det hela så kan man kan samla fler. Men då det kommer liksom efterhand. Frågor? Okej, nu kommer vi till exemplen. Innan jag tar upp några exempel så vill jag bara repetera sådär så att vi har samma bild. Skillnaden här mellan den gamla läroplanen och den nya läroplanen. Ett av mina uppdrag har varit att arbeta som expert vid framtagningen av GU11. Och då var en av mina uppgifter att just bevaka kunskapskraven. Då har vi jobbat med inte bara gymnasiet utan även med grundskolan eftersom det är samma tänk och samma... Så jag har ganska bra koll på den här skillnaden. Vad skiljer den nya läroplanen från den gamla? Just när det gäller kunskapskraven. Och då är det så att i den gamla läroplanen så hade vi betygskriterier och de byggde på Bloms taxonomi. Har ni sett Bloms taxonomi tidigare? Den ser ut så här, i en pyramid. Där i den gamla läroplanen så hade vi den här, för G-nivå så räckte det att en elev kunde återge eller förklara vissa saker. Det var det vi krävde på G-nivå. På VG-nivå så skulle man dessutom som elev kunna tillämpa eller analysera. Och på MVG-nivå så skulle man utvärdera och skapa. Det här, även om man är inte medveten om det så tror jag den sitter i ryggmärgen på oss på något sätt.
att man ser på kunskapsformerna på det här sättet. Den nya läroplanen har en annan kunskapssyn. Det var det vi pratade om innan, eller jag pratade om. Och därför tror man nu idag att man kan jobba med alla kunskapsformer samtidigt. Det som skiljer betygsnivåer mellan är kvaliteten. Så vi har en progression där det är olika kvalitativa nivåer. Och det eller de som markerar den här, det är de här progressionsorden. För texten är samma för E, C och A-nivå. Men det finns de här progressionsorden som markerar kvalitetsnivån för olika typer av analyser eller utvärderingar eller. Och det här gör att det lämpar sig väldigt bra att arbeta med bedömningsmatriser när man arbetar med kunskapskraven. Det gjorde jag inte här. På samma sätt. Men det gör också att vi måste tänka på ett annat sätt när vi lägger upp vår undervisning och vår bedömning. Om man förstår den här stora skillnaden, för det är en stor skillnad. Är ni med? Och då är det så att om man väljer att göra så, så krävs det två saker. För det första så är det ganska viktigt att kunna koppla kunskapskravet till de olika målen. Det finns inte i läroplanen, men det kan man om man läser kunskapskraven och tittar på vilka mål. Nu har jag inte skrivit för om detta är från matematik, säger jag. Jag har benämnt förmågorna. Det är förmågor i matematik. Det är inte alltid målen är formulerade i förmågor, ibland är det kunskaper också. Men man kan benämna de här förmågorna och koppla till texten i kunskapskraven. Och det här är inte hela, det var en del. Hela fick inte plats ju på en bild. Men ni ser ju redan så att när man har fem förmågor i grundskolan i matematik. Här är det bara två. Och det ser jättejobbigt ut, tycker jag. Det är jobbigt med den här texten. Och då är frågan liksom, vad gör man? För det här blir inte hanterbart för, ja, inte ens för gymnasieelever faktiskt. Och inte ens för mig själv som lärare, tycker jag är jobbigt. Jag blir trött när jag tittar på den. Och då finns det olika saker man kan göra. Man kan göra så här. Att man rensar bort texten och fokuserar bara på själva progressionsorden. Det jag har valt att göra här är att hålla kvar de här, alltså Bloms kunskapsformer. Ni känner igen dem från pyramiden där. För de finns där i texten. Och då handlar det om att kunna återge på olika kvalitativa nivåer. Att kunna förstå. Alltså de här finns i texten om ni tittar. Och det man skulle kunna göra det är att jobba med eleverna med skillnaden här. Vad är skillnaden? Att kunna analysera på ett enkelt respektive nyanserat sätt i engelska, i historia, i vad det nu är. Och koppla till de här, koppla exempel. Alltså man skulle kunna göra de här klickbara, skulle jag vilja. Och så klickar man på det och så kommer upp lite exempel. Detta är mycket mer hanterbart, mycket enklare. Och då är det så enkelt så att ja, så fort man kan läsa i princip så skulle man kunna klara av detta. Det är ett sätt. Det finns inget facit här utan det finns bara olika lösningar. Ett annat sätt det är ju att strunta i Bloms och helt enkelt liksom bara ta det här är från religionskunskap, det är inte hela, det är bara det som handlar om etik. Och då har jag hittat olika delmål när det gäller etik här. Och plockat ut progressionsorden. Så när jag jobbar med etik skulle jag kunna plocka fram den här matrisen och jobba med eleverna med att liksom förtydliga de här.
Vad innebär det i det här fallet att resonera om livsfrågor på ett enkelt, välgrundat och vissa exempel? Den här har ni i den här. I denna finns det. Är ni med? Och det här kan man göra med precis vilket ämne som helst, vilken kurs som helst. Ja. Frågor? Nej. För när man har jobbat med det här, låt oss säga att vi jobbar med etik då. Man har visat exempel, eleverna har en bild. Eleverna har en bild av att enkla och komplexa etiska analyser till exempel. Man har pratat om olika modeller och teorier. Och så vet man vad innebär det att beskriva översiktligt, utförligt och så vidare. Och så plötsligt får de en uppgift, alltså den här uppgiften som finns också. Här är kunskapskraven i helformat, alltså från läroplanen. Jag har inte gjort någonting här. Men de har fått den här uppgiften. Då har de jobbat tidigare med alltså den här andra matrisen, med den. Då vet de att det handlar delvis att jag måste nämna vissa teorier och modeller. För det har vi jobbat med. Jag måste analysera, jag måste argumentera och sen måste jag resonera kring livsfrågor. Skulle man bara visa den här utan att jobba med förra så blir det svårt för eleverna att liksom reda ut detta. Ja. 5 minuter, det är inte sant. Jag är på lång... Oj. Vad säger du nu? Oh, jag brukar kunna hålla tiden någorlunda. Oj. Tack. Okej, är ni med? Bra, vi går vidare. Ett annat sätt som jag nämnde att bedömningsmatriser kan man få med i undervisningen på lite olika sätt. Det här är från min egen avhandling. Det bygger på de gamla på den gamla läroplanen, men man skulle kunna göra en likadan fast med E, C och A såklart. Inga poäng. Minimatriser, jag kallar dem för minimatriser. Det gråa bara visar att den här uppgiften testar inte de här bitarna, bara det som är vitt. Det jag gör som lärare, jag sätter kryss liksom, så långt eleverna har kommit i just den här uppgiften. Så det är ett sätt att få med bedömningsmatriser istället för poäng. Och att elever ser liksom att det finns, att det är lönt att jag ska lära mig detta. Är ni med? Och då blir det så att när jag sammanställer det här är ett traditionellt sätt när man samlar poäng, och det här är det här andra sättet där jag får syn både som lärare och som elev på vilka bitar, vilka förmågor, vilka delar som jag måste jobba mer med eller som inte funkar i klassen, för jag kan aggregera detta liksom på klassnivå. Då ser jag som lärare att oj, när det gäller att resonera, så där måste vi jobba med. Men också i mitt samtal, alltså det samtal jag har med eleverna, alltså med varje enskild elev, så kan jag lättare peka på vilka bitar som funkar och visa vilka bitar elever måste jobba mer med. Nu ökar jag farten här. Och ett annat sätt, det är de här pedagogiska planeringar. Här kan man plocka de målen man jobbar med och delar av centrala innehållet. Och sen har jag bara förslag på aktiviteter. Olika typer av aktiviteter. Den här kolumnen finns till för mig som lärare. Det behöver inte finnas med i det man delar ut till eleverna. Men den ska finnas med. Alltså vilka olika bedömningsformer. Och då ska man vara påhittig och få mer än vanliga traditionella prov. För
För det finns så mycket, de täcker inte, de fångar inte upp alla dessa förmågor. Utan man måste hitta andra former. Det är också ett sätt att förtydliga hur allting hänger ihop. För det är det handlar om. När vi förtydligar mål och kriterier så måste vi förtydliga också hur allting hänger ihop. Det finns med i PowerPointen, ni kan titta på det sen. Att jag skyndar på här är för att nu ska ni jobba.